Välkomna! Vi börjar vår dagens film i Var är vi? Ja, man får gissa. Ja, nej men det är tomt tyvärr. Ja. Stockholm, eller utanför Stockholm. Ja, Kungsängen är vi. Ja. Och idag är det en speciell dag. Ja. Ni som har hängt med på kanalen har kanske sett att vi har gjort något tokigt. Jag vet inte riktigt vad som hände. Nej, det är ingen som vet. Nej. Och vi är tillbaka i Kungsängen på Autohallen. För idag så ska vi göra någonting som jag hoppas vi inte ångrar. Ja. Så att vi ska hämta vår nya husbil. Yes! Så jag tänker att vi ska inte hålla er på halster utan vi tar helt enkelt och bara kastar oss rakt in i detta. Och vi har ju lite uppdrag idag. Inte nog med att vi ska hämta vår husbil, vi ska flytta grejer från denna husbilen och vi har kört de sista meterna med denna husbilen som har tjänat oss i många år och med mycket glädje. Och nu börjar ett nytt kapitel. Ja. Så detta är första filmen i det nya kapitlet med en ny husbil. Så sitt kvar så får ni se vad som händer. Ja, nu har vi kommit in. Jaha, Ja. ska vi. Du, vad har du bakom dig? Ser ut som en husbil. Det gör det va? Vems husbil? Och snart så är det väl vår eller banken. Ja, det är Hur man ser bankens. på, hur man ser på det. Du har fått snöre till och med, Lena. Vem som helst får inte gå in där. Nej, precis. Du får inte gå in i den. Eller vem som helst får det. Nej, precis. Jag ser fram emot att sätta tänderna i polermaskinen och köra igång det här. Ja, Så att, härligt. ja, så här ser den ju ut. Och de har ju grejat lite grann med den. Ja, Har de gjort ju. ja. Titta, det var ju en liten skada här. Det är borta allting. Ja, jättebra. Så snyggt. Ja. Det var ju en liten backskada. Det är försvunnit. Så att, ja. Den är riktigt snygg alltså. Ja. Och även skärmkanten har de fixat där. Och, alltså det... Ja, får gå in och titta med. Ska du få gå in? Ja, får jag inte det? Ja, det får du väl. Det är din husbil. Nice. Och vad det luktar gott i den. Ja. Det luktar riktigt gott. Ja. Ja, nu går jag in i husbilen här och tittar och grejen är det att det finns ju en fullständig genomgång av denna husbilen på den filmen när vi var och tittade på den första gången. Ja. Och att, vad snyggt det är när det lyser så här. Ja, visst är det. Och vi har lite att pilla med. Ja. Vår bil är fullpackad med flyttkartonger och Som vi ska kläder in i- som vi ska in här. Ja. Ja. Så att, Yes. ja. Ja. Då kan man få ner kaffemaskinen. Det är bra grejer. Det är väl det, va? Ja, det är bra skit är det. Ja. Ja. Flytta över lite ditten och datten. Ja. Ja. Men du, ska vi ta och snacka lite med personalen och se hur läget och landet ligger? Ja. Så får vi återkomma när vi har pratat med dem. Ja. För då får inte kameran vara med. Nej. Men de har många bilar här inne på Autohallen. Ja. Har du gjort ägarbyte också? Nej, det måste du nog göra. Men nu är all bilen vår. Fast nu ska vi Fast börja jag har äga. skrivit på. Du har skrivit på ägarbytet också? Ja, vi får Ja, kolla jag tror det. det var det. Men du Lena, nu är ju tanken att den här bilen ska köras ut. För nu har vi fått en, nu slänger du telefonen med. Ja. Nu har vi fått en genomgång av bilen hur den fungerar. Ja. Och jag har hittat en jättehög med instruktionsböcker. Så det är högläsning ikväll Ja. och sen imorgon så är det läxprov Ja, okej. på allting funkar.
Men vi ska få ut bilen nu och ställa den bredvid den gamla där borta. Och så ska vi lasta över alla grejerna vi har. Det är tanken. Ja, Lena, nu ska vi låsa eller stänga alla luckorna. Ja, Varsågod. där, nycklarna. De har inte jag. Nej. De har de här. Men du kan ju stänga luckorna ändå. Ja, om inte det... Du behöver inte låsa luckorna, du kan bara stänga dem. Okej då. Hur gör man här då? Så ja. Så? Ja, och sen så andra sidan också. Varför ska jag göra det? Nej, men jag håller i den här. Så. Ja, det här är jobbigt att hålla i den här. Så du. Är det va? Ja. Så. Så, och sen bak också. Duktig Där är Lena. en så också. Ja, den drar du också. Så. För nu är det så att nu ska ju den här köras ut och ställas bredvid den gamla. Ja, och så ska vi Och sen ska vi flytta över alla våra grejer. Vi kanske ska ta väck den. Ja, det är ingen elbil så man behöver inte lång sladd. Nej. Så, drar du ut den ja. Är det något sånt En eller? spärr där ja. Jag kan hålla i den. Så drar du ut den. Nu ska vi se, Lena. Ja, men... Där kom den ja. Så, Vad vill lägger de vi ha tillbaks den där. den? Här eller? Ja, lägger den så. Den tillhör ju verkstaden. Ja, så. Så. Och sen så slår vi igen. Ja. Nycklarna sitter i. Nu kan du köra ut så ska jag flytta. Då byter vi plats på min bil så att vi kan ställa denna bredvid och lassa över. Har du dina... Ja, nej, du har husbilsknausnycklarna har du, ska vi säga nu. Får jag titulera. Ja. Så. Då kör jag och flyttar bil. Ja, gör det. Nu rullas den ut, Lena. Ja. Nu ska den då backas Ska in. du köra den sen? Den ska jag köra sen, ja. Oj. Och det tänker jag att det ska du med göra sen. Så småningom ska du också köra den. 1 meter på, hemma på gården. Så har jag kört den va? Vad sa du? 2 meter på tomten så har jag kört den. Nej, nej, du ska köra mera. Du ska köra mer. Sådär, perfekt ju. Ja. Så, nu kan vi börja flytta över. Ja. Har du separationsångest? Nej, Inte? inte än i alla fall. Du, nu står det kassar förbaskat mycket här och det finns kartonger och det finns garaget fullt av grejer som nu ska flyttas över. Ja. Så ja, men vi gör väl ett ryck och flyttar över så får vi se hur det går. Ja. Ja. Tror du det går bra? Ja då. Tar lång tid? Nej. Nej, vi får se. Ja. Nu kör vi.
var på rätt sida ju. Ja, Du har flyttat över alltihopa, Lena. Ja. Eller du och jag har flyttat över alltihopa. Nu har vi bara en sak kvar. Ja. Vadå? Det är gasoltuberna. Du tycker att det är rätt bra att ha? De kan vara bra att ha för de är... De är nya, va? Ja, för att de är fulla i alla fall är de. Ja, För kanske att- inte nya, men de är fyllda. Så att, Ja, för att... Och här fanns väl ingen på denna? Nej, vi begärde inte några i denna Nej, nya. för vi Utan vi hade- sa att vi tar våra som vi har. Ja. Och de ska vi nu flytta över till den nya bilen. Just det. Sen har vi väl flyttat det med allt, va? Ja, sen är bilen tom. Ja. Vet du vad? Ja. Verktyget för att sätta dit dem ligger nog i garaget. Vilket garage? Vårt? Det är garaget Det är där. garaget. Ja. För den lådan har jag flyttat över så då måste jag leta upp den. Jaha, och ett rätt låda också. Rätt låda och det var inte den och det var inte den och ju typiskt att det var den längst in också. Ja, självklart. Att det var ju fan också. Det behövs ju inget speciellt avancerat verktyg men jag har en liten polygrip har jag som funkar till detta. Så man kan ta det lite fint och försiktigt. Ja. Någonstans. Ja, den som har tålamod. Hoppsan hejsan, här rasade. Så. Den som har tålamod, han finner. Ja, och det hade jag. Haha. Titta, Du har ju koll. rasade alltihopa. Jag flyttar ner dem så. Och du, viktigast av allt. Ja. Viktigast av allt. Kråkan är måste ju vara med. Och Mamma Mu. Mamma Mu också. Ja, de ska vara med. De ska köra en ny husbil. Ska de köra en ny husbil? Även om Kråkan har kört alla husbilar som finns. Ja. Den andra sidan. Och då andra Typiskt sidan andra på sidan, denna. ja. På mitten sitter den istället på denna. Ja, jag ser det. Så. Hej. Ska ta fram de här snörena med så att man ska ju spänna fast tuberna. Ska man spänna. De här ska vi byta Ja, ja. till såna här riktiga Ja. spännen sen. Ja. Ska vi göra. Men det var ju lite lättare upplever jag att komma in i det här gasolförrådet än det vi har haft på Knausen. Ja, ja. Är det mindre det vi har haft då? Ja, det är lite trängre är det. Ja. Jag tror vi sätter dem så och så tror jag vi sätter dem. Vi korsar dem. Så behöver vi inte böja kablar eller slangarna så jäkla mycket. Och de här är då avgängade, det vet ju du Lena ju. Ja. Så, hur enkelt som helst att göra detta. Ja. Det här är lika roligt att filma som när jag virar in elkabeln va? Ja, både när du virar ut den och in den. Ja, du tycker det. Du har en förkärlek till det. Ja, visst. Ska vi spänna fast dem sen? Nej, för de här är ju också remmar fast jag vill ha dem som är liksom snabb. Ja. Mycket snabbare va? Färdigt. Hämta den andra. Ja, det är bra det. Jäklar vad tunga de är. Vad bra att du jobbar. Ja, tack. Ja. Så. Så gissar jag. Det här får man ju lära sig hur denna bilen funkar ju. Ja. Så det blir ju liksom att börja om från början Ja. lite grann. Som att Ja. lära sig det är ungefär som när man ska lära känna en ny person så ska Ja. man lära känna en ny husbil. Ja. Var det en bra liknelse tycker du? Typ ungefär. Inte kanske. Du ska inte klaga så mycket på mig. Det är denna gasoltuben som krabbar och får på. Jaha.
Ja, den gjorde det i knausen också. Jag höll på att bli skogstokig på den när vi bytte en gång. Okej. När det var tidig morgon. Ja, var det den? Det var denna tuben, ja. Ja. För det är gängan som är liksom, det kan finnas en liten grad eller någonting på den som gör att den inte hugger direkt. Den andra högg ju liksom direkt faktiskt. Så måste man komma in rätt också. Det sitter säkert någon och tittar nu så här, vad fan håller han på med? Det är jätteenkelt. Just det. Och det är det i vanliga fall. Så enkelt är det när man väl får dit den. Ja. Gick det då? Ja. Men den var lite knasig den här också på knausen. Så ska vi dra dem lite granna. Den är inte speciellt mycket. Det är bara pyttelite. Så. Så. Här kan man ju inte lägga verktyg. Nej, då ramlar de Då ner. trillar de ner. Då har vi inga verktyg längre. Nej, det så är de inte får så vi bra. förvara på, komma på ett annat ställe och förvara. Ja, det får man hitta. Ja. Det får väl vara i garaget någonstans. Ja. Men de här remmarna ska jag byta till såna här snabbremmar istället. Ja. Lite lättare att sätta dit. De fungerar ungefär likvärdigt gör de. Hoppsan, här var en som kom på tvären. Sådär. Sådär. Nu är jag färdig. Nu ska vi se, den. Då låser jag knausen. Och så låser du Jura-mobilen. Och sen så har vi detta kvar. Sen. Ja, vi har lite att plocka med innan vi kan rulla. Ja, Så, men det löser vi. nu ska vi se. Är det låst här nu? Ja. Ska du ta in fotstödet också? När du ändå håller på. Gissningsvis en knapp där ja. Ja, det var det. Aha. Så. Och garaget då? Det tog en stund. Ja. Nu är de ju inte låsta. Nej, det är de inte. Nej. Men, Då måste man ta med nycklar. Ja, med nyckeln Men det- sen ja. Ja, så. Så Lena, Ja. då lämnar vi vår knaus Ja. i någon annans händer. Ja. Känns Hoppas att det är någon jättekonstigt. annan familj som kommer få lika mycket glädje av den som vi har. Visst känns det konstigt? Ja, men det gör ju lite grann det. Ja. Nu står ju de bredvid varandra. Ja. Så att, och det, om du tittar nu, Ja, så nu se- står ju vår lite backad. Men du ser den är en så stor skillnad egentligen Lena. Nej. Du Men som vi... sa att 1,5 meter gör jättemycket. Men det gör inte så stor skillnad. Nej. Ja. Nej. Ja. Ska vi in och prata med folket här inne nu när vi har Ja. flyttat över och lämna över nycklar och såna grejer? Ja. Kör vi det. Ja, men Lena, lilla vän. Ja. Du, vi har redan köpt husbil. Ja. Men vad då? Men man måste få titta. Du måste in och titta ändå. Den nya modell tror jag bara, årsmodell. Ja, den är mindre i Ja, den är kanske sofforna. lite mindre också. Ja. Ja. Så är det. Ja. Många fina bilar har de här inne. Den Integra Line är det. Ja. Med cykelställ. Och det ville du ju så gärna ha. Vill jag ha cykelställ? Det vet jag ju Nej. att du inte vill. Det vill jag inte. Nej, det vill jag inte. Titta, det här är en McLewis är där de har inne. Vad snyggt det var med batteriluckan och så. Ska du gå in i den Juran? Den Ja, var vi inte inne där sist. vet jag inte. Nej, det tror jag inte vi var. Detta är en 720. Snygg färg det var på den. Ja, denna var, jag gillade inte klädseln på den. Nej, det var en annan typ av klädsel. Ja, Ja. och jag tycker att detta köket blir... Nej, det blir lite plåtisvarning på den. Ja. Men det är ändå
Ja. Den är ju rymlig. Alltså, Ja. mittskeppet här är ju jättestort. Du kan ju nästan ha dans här inne. Ja. Nej, sen är det rymlig så, men det var inte... Nej. Ja. Nej, det är inget för oss, men den är ju rymlig. Ja. Så att, och ändå taksäng och allting. Men här är det bara Det är ett, fack. ja, det är väl en kompressorkyl eller vad det heter, tror jag. Ja. Ja. Trevligt, trevligt. Många fina bilar. Ja, det är här. Ja. De har ju plåtis med. Ska Då. vi titta om vi hittar någon... Vad ska vi titta på? Var vi ska någonstans. Ja, det ska vi titta. Vi ska någonstans också. Ja, det kan ju vara för vi kan sätta oss här bara. Ja, du kan sätta det här. Vi sitter precis utan. Slår du dig ner, Lena? Om du sitter i den tillräckligt länge så vill du säkert köpa en ny stol också. Det får du inte nu. Ja, är vi färdiga? Ja, allting är inpackat. Allting inpackat. Ja. Vi vet vad vi ska. Nej, det vet vi inte. Ja, nästan. Ja. Ja. Västerås pratade du om någonstans. Ja, jag tror det blir det. Ja. Men du, de kommer du inte speciellt långt med. Nej. För Jag äger knausen är knaus. Och jag äger inte den längre. Nej, det gör du inte. Så Men du jag får vet göra någonting någon annat. annan. Ni får byta. Stefan och du får byta. Grattis. Tackar. Jätteroligt. Ja, Tack. detsamma. Välkommen. Ja. Våra mobil. Ja. Autohallen utspelad. Det blir Härligt. jättebra. Ja. Ja. Ska vi lära oss en helt ny bil också? Ja. Och är det så att vi inte vet hur det fungerar, då vet vi vad vi ska ringa. Ja. Då får vi alla svaren. Välkommen. Ja. Gött! Yes. Nej, men du, är det dags? Nu är det dags. Är du sugen på att köra? Skojar du eller? Ja. Du kör. Ja, jag gör ju det. Ja. Hur känns det? Det är lite ovant. Ja. Man är van vid att blanda runt i oljan, som Ja, jag just säger. det. Det är automat på Det är den här en ju. automat, ja. Jajamän. Men du kan använda den... Ja, jag har kört automat förr, så Ja, det är men ingen jag fara. menar, du kan använda den som växel också. Ja, men det gör man ju inte. Nej. Låt den växla själv. Ja. Spännande. Så det känns jävligt bra. Det känns nice. Ja. Och den växlar så snyggt. Jag känner inte när han går Nej, över i växlarna. det gör inte jag heller. Den bara Ja. mjukt i alltihopa. Ja, det känns kanon. Ja. Härligt. Ja. Ja. Och det är så mycket nya grejer jag måste lära mig. Som jag inte vet hur den fungerar. Jag tror att vi har att göra ikväll. Vi har att göra hela kvällen. Vi kommer att vara jättetrötta. Ja. Och pilla på alla knappar. Och ställa in alla allting. grejerna som man vill ha det och Ja. så. Så det... Så att, men du har sagt att vi ska åka någonstans nu, va? Ja. Var ska vi då? Västerås snackar du om. Västerås blir det. Ja. Eller utanför Västerås så blir Ja. det en Ställplats. ställplats som Ja. har fått väldigt fint. Många, Ja. vad heter det? Bra betyg. Ja, Ja. så den tar vi. Det är inte så långt och vi känner att vi har ju varit uppe mycket. Ja, och vi det har var varit iväg mycket tidigt. som det är liksom. Så att vi kände att det är nog rätt bra. Och jag måste ställa in alla speglarna, inte inställda riktigt. Nej, och, nej. Varför Nej. du vill ha dem. för Nej, att jag det vill ha passar lite dig. annorlunda. Men Ja. så att, Ja, men det är ju många sådana saker. ja, det är små saker. Och även liksom sätet och alltihopa var blir rätt liksom. Ja, det är ju helt andra säten mot Ja. vad vi är vana vid. Ja, det här det är är det ju ju. värme och grejer som en Ja. personbil på det sättet. Ja. Ja, visst. Så att det är mycket piller nu. Det kommer ju bli. Ja. Ja. Tror du vi kan sova gott i natt då? Ja, det vet jag inte. Det Nej. återstår att se. Har man ångervecka? Nej, den är redan över. Nej då. Okej. Den är över, Lena. Ja, okej. Detta är alltså första resan vi gör just nu. Det är Bortsett det, ja. från provkörningen som vi hade. Ja. Så är det här första vi gör. Och vi har bara öst in grejerna. Gör så Ja, att det- det vi blir vet. ju att börja sortera lite grann. Ja, vi sorterar väl det vi behöver Ja. idag och sen så kan vi fortsätta imorgon. Ja, precis. Det vi har att förhålla oss till det är att vi på fredag ska vara i Växjö. Det är det vi ska göra. Men det Ja. blir en helt annan film. Ja. Så jag menar imorgon har vi ju inte
Jag har inte någon brådska alls. Nej, vi tar det i vårt egen takt, Ja. vad vi känner för. Sida säkerhet. Nej, det är inte de. Stänga av systemet. Nej, det är inte den. Mhm. Man kan se den andra. Alltså det här är ju så mycket böcker i den alltså. Du kan... Jaha, det är ju ett mindre bibliotek det här ju. Den kan det vara. Nej, det är Alden är det. Här har vi till bodelen. Här ska vi se. Den tunna. Den tunna med instruktionsboken sitter vi och läser i nu. Den här har Lena läxförhör på imorgon till frukosten. Då kommer jag ställa massa frågor. Nej, tvärtom var det ju. Och frågorna, det här är ju flera språk i denna Lena. Så att finska kan ju du så bra. Så jag tänkte vi ska ta den på finska. Nej men här, jag kan ta den på svenska. Men du, det är vissa... Alltså när man skaffar en ny husbil så måste jag säga det här. Det första man måste göra det är att bekanta sig med husbilen. Var är alla grejerna? Hur funkar alla grejerna? Och du satt och tryckte på knappar för hela husbilen är full av kontakter som man kan slå av och på. Och jag satt och hade ett möte, ett styrelsemöte hade jag och helt plötsligt bara slocknade allting. Då hade Lena hittat en knapp där man stängde av hela bilen. Alltså allt lyser. Allt lyser i hela bilen. Inte all ström, men alla lampor som var igång. Det blev kolsvart. Ja, och det var, jag förstod inte riktigt för att jag var inte alls i närheten av de lamporna som var igång. Nej. Nej. Så vi måste läsa på lite grann hur de här lampknapparna, vad de ska gå till. För det har jag sett någonting. Jag har gått igenom hela den här mappen. Den är gigantisk, gedigen. Där finns allt. Kylskåp, ugnen, spisen, hur bilen funkar, alla knapparna, alltså rubbet i princip, AC:n, TV:n, rubbet finns. Men nu är det ju så att vi ska ju också komma ihåg om de här grejerna och det har vi inte riktigt. Jo, här ska du se, där är en knapp, brytare för vänster bodel. Den är programmeringsbar och dimbar är den. Okay. Och jag tror det är den som sitter där tror jag det är. Ja, där är en sån. Ja, där är en. Och där finns också. Där finns på den sidan också. Ja, är de programmerade? Nej, denna kan jag trycka på den nu. Så, oj jävlar, nu slocknar det bara för det. Jaha. Men frågan är om den är programmeringsbar. Till vad? Men jag kan inte tända. Alla de här mysbelysningsgrejerna tändes nu. Men vad händer om jag trycker där då? Ja. Titta. Och då kan jag släcka. Ja. När jag tryckte på den, tända där och släcka där. Inser du hur dum du låter? Du, jag måste ju lära mig detta. Hur dum du låter. Tack Lena. Alltså det är så många nya funktioner. Och vad har du pysslat med under tiden jag har haft möte? Packat upp. Vi hade ju ett antal flyttkartonger med oss. Så jag har plockat upp så det är och bäddat sängen. Och kläderna. Vi har varit på toalettartiklar och allt sånt. Så Ja. Nu har jag lagt in maten i kylskåpet och sånt. Ja. Så och sen så nu, det som är morgondagens innan vi kör härifrån är att plocka in vårt glas, porslin, Ja, det står, och sånt. För det står fortfarande. det står med flyttkartonger på. De där flyttkartongerna har ju varit med och flyttat ett helt bohag i ett nytt hus. Ja. Nu får de vara med och flytta en husbil. Ja. Eller innehållet i en husbil. Men det är just det där. Och sen så bara sätta liksom alla så här socker, vetemjöl, allt sånt på rätt plats. Det är det som är. Så det som ska vara i köksskåpet ska in imorgon. Nu har jag hittat en annan grej här vid. Ja. Här de här lamporna i sovrummet där vid. Ja. Nu har jag hittat den. Nu får vi läsa. Det här blir
Det här blir nattlektyren. Blir det Ja, här. men jag undrar hur man överhuvudtaget Tänder? det. Ja. Ja, Hur gör man det då? det vet jag inte. Jag måste ju läsa om det först. Ja. Alltså det sitter, jag har hittat hittills 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 kontakter har jag lokaliserat hittills som man tänder och släcker lyset med. Det är en vetenskap att lära sig vilken knapp som går till vad. Och då kommer någon begåvad och säger det att det är dags kanske med en liten märkmaskin och sätta upp vad allting är. Eller göra en karta. Hur man ska göra. Ja, vi har inte lärt oss hur GPSen eller färddatorn eller det här i mitten lärt sig. Vi har inte lärt oss klimatanläggningen heller. Den måste vi också pilla med imorgon och se om vi får en ordning på den. Vi har lärt oss jalusit, för det är ett elektriskt jalusi här. Ja. Den har vi nu lärt oss hur den funkar. Så nu har vi kunnat dra ner. Jag kom på det. Vi måste lära oss en sak. Tänk om det elektriska pajar. Hur får man upp den då? Får man klippa hål i jalusit Nej, eller? men sa han inte det att det fanns? Ja, jag har inte hittat någon vev än i alla fall. Om man skulle liksom veva upp den här. Det har jag inte hittat än. Det får jag undersöka. Det måste ju gå att göra manuellt också. Ja, men jag har för mig att han sa någonting om det. Okej. Ja. Det hade varit bra om man hade vetat lite mer om det. Det finns säkert någonstans i de här böckerna. Du tror det? Ja. Jag är helt övertygad om det också. Frågan är bara var. Det här blir nattlektyr blir det. Som sagt var, och läsa de här böckerna. Så man får somna med de här böckerna i ansiktet gissar jag. Ja. Men imorgon så ska vi ju dra oss lite neråt söderut. Vi ska ju hem så småningom. Ja. Men vi har lite uppdrag vi ska göra i helgen och såna här saker. Det blir en annan film av det helt enkelt. Men imorgon ska vi dra oss lite neråt. Ja. Men innan vi gör det så måste vi ta och lastsäkra allting som utspritt över hela husbilen. Så det är därför vi behöver plocka upp det sista så att innan vi kör. Ja, Ja. torka av lite ytor och såna här grejer också. För nu har vi gjort en hel del sätt. Ja, för jag har med mig lite autoglym-grejer så vi ska och lite papper och lite mikrofiberdukar så vi ska ta. Det finns här inne. Det har jag det har plockat jag in tagit med här. mig. Ja, och jag har plockat in det. Ja, det står i garaget innan. Ja, men jag har tagit in det. Bra. Så det blir lite grann innan vi sticker härifrån imorgon. Det står i duschen just nu. Står du i duschen? Det står Jaha, i det. Ja. Vad vi står för någonstans nu är på en gratis ställplats utanför Västerås. Ja. Det Det är en parkering en egentligen. grusplan är det utanför något café. Ja. Lite på glesbygden. Som fanns i ställplatsappen. Ingen el, inga faciliteter överhuvudtaget va? Det stod ju någonstans att det fanns toa men jag vet inte var egentligen. Jag har inte sett någon. Nej. Jag har å andra sidan inte varit ute mer än utanför dörren. Nej, jag har inte varit och gått runt här. Utan det var ju bara liksom, här står vi för natten och sen har jag plockat in och fixat. Ja men det var ju det vi har ju kört. Ja. Över 6 timmar idag upp till Stockholm. Ja. Och sen så ville vi inte åka så långt så vi åkte bara en timme ifrån från autohallen och sen hit här. Ja. Så är det. Och så är det. börjar vi ta oss neråt imorgon. Ja, det ska vi göra imorgon. Men det är en helt annan film vad vi hittar på där. Men i den här filmen så har ni i alla fall följa med när vi hämtar vår husbil. Jaha. Och gör vår lilla resa hit där vi står just nu. Och vi har inte blivit klokare än i alla fall. Ja, lite. Ja, det tar sig. det tar sig. Jaha. Ja. Nu vet jag vad den där knappen. Så man släcker hela bilen med. Ja. Det är det vi har lärt oss idag. Ja. Vi kan göra en sån här instruktionsfilm bara om Lena läser var knapparna går. Ja, men Det kommer bli långfilm. Ja, och jag förstår inte varför just den knappen där längst bak ska vara den. Jo men det är så att det finns tydligen här. Det finns nämligen så att det finns vissa knappar som är programmeringsbara. Jo, men varför har de programmerat den just då tror du? Ja, det kan ju vara så att nu går jag och lägger mig, bilen är tänd, jag trycker på den knappen och släcker hela bilen. Ja. Det kan ju vara en sån fiffig grej. Så man inte behöver gå upp och släcka alla andra 13 knappar. Så man trycker bara på den 14 så släcker allting. Kan vara så. Ja. Kan vara så. Någon har tänkt till kanske. Så är det. Nej, men vi stänger denna filmen. Jag har ingen aning hur lång eller kort den har blivit. Nej. Men det har varit en händelserik dag idag.
Och vi besparade er resan upp hit. För vi började filma när vi var på Autohallen. Uppe i Kungsängen. Ja. För det var en tuff resa. Var det upp hit här. Men ser ni nu denna bilen, nu kommer vi och polera den, vi kommer att stripa upp den. Så att leta inte efter en grå knaus längre, utan nu ska ni leta efter en vit Juramobil istället, 8 metare. Så att, men vi kommer att synas, när vi är färdiga med bilen så kommer det att synas det är vår bil. Så ni får spotta oss där ute som vissa har gjort. Ja. Det är jättekul. Får man en film så där vi på Instagram. Jag har sett det, vad ni är. Ja. Jättekul. Ja. Så är det. Men vi stänger denna filmen och säger som följande. Ha det bra där ute, kör försiktigt och ta hand om varandra. Så ses vi i nästa film.